Uppgift nummer tre visar att 2/3 av figurens area är färgad. Så om vi tittar först på hela rektangeln då. Basen som är 4a och höjden som är 3a. Så A1 kallar vi hela rektangeln. Är lika med. Varför är det så lite? Jag ska göra så att det blir större. Så. Är lika med 4a. Och det blir större med 3a. Basen gånger höjden. Så har vi 12a upphöjt till 2. Kallar vi A2 som är de vita. Vita område då. Så har vi, om jag kan använda basen här, som ni ser nu, A, multiplicerar med höjden, den här, som är 2A. Men som ni ser, de vita är likadana allihopa. Här är basen, här är höjden, här är basen, och här är höjden, som ni ser det. De är 4 stycken sådana. Och det är trianglar, så det måste vara man dividerar med 2. Så har vi 2 dividerat med 2 är 1. Så har vi 4a upphöjt till 2. Den A3 nu då är färgad. Så har vi 12a upphöjt till 2 minus 4a upphöjt till 2. Alltså mellan den hela rektangeln. Hela rektangel och det vita. Ja. Och då har vi 8a upphöjt till 2. Så att om man tar förhållande mellan dem då A3 dividerar med A1. A3 är 8a upphöjt till 2. A1 är 12a upphöjt till 2. Förkortar vi. Den här är 8 tolftedelar. Förkortar vi med 4 så får vi 2/3. Så har vi sett att 2/3 av figuren är färgad. Så färgad, färgade, det är 8. Det är 2/3 av hela triangeln då.